Det handlar nämligen det om frihet. För de största frihetsvärdena här i livet handlar kanske trots allt inte om att kunna välja leverantör av el eller telefon eller ens ett apotek som inte längre är apoteket. Hör följande citat. I själva verket utgör känslan av trygghet ett frihetsvärde av enorm betydelse för den enskilda människan. Så sa en gång Tage Erlander, min generations farfar. Vi är Tage Erlanders barnbarn. De stora ofriheterna är ju i hög grad detsamma idag. Det är bara en gradskillnad på hur. Det är sjukdom, det är arbetslöshet, det är fattigdom eller det är brist på utbildningsmöjligheter. Välfärden har alltid varit socialdemokratins svar på hur ska vi hålla Sverige samman. Idag börjar välfärden vara mest en blekblå mutation av den socialdemokratiska idén om välfärd för alla. Jag vill att vi ska ha vård efter behov och betala efter förmåga. Jag vill att vi ska ha vård av samma höga kvalitet till både fabriksarbetaren som till direktörens dotter. När jag frågade Göran Hägglund om detta i partiledardebatt, om inte deras politik nu leder till att fabriksarbetaren och direktörens barn inte längre sitter i samma väntrum, därför att nu är det försäkringspatienter som kan gå före. Då svarade Göran Hägglund, ja, må så ske. Mitt besked är fortfarande, må aldrig så ske. Vård ska bara ges efter behov, aldrig någonting annat. Jag vill ha trygghetsförsäkringar för alla som ger både inkomsttrygghet och förändringstrygghet. Jag vill inte ha en skola som sorterar, slår ut, stänger igen dörrar till framtida möjligheter. Jag vill ha en skola och ett helt utbildningssystem som öppnar dörrarna för fler och alltid, alltid ger en chans till åt våra barn och unga. Trygghet och frihet, det skapar framgång. Inte bara för enskilda individer, inte bara för dig och mig och vår närmaste familj, precis som Marit sa, utan för Sverige som nation. Så, mina vänner, ser den svenska välfärden ut när den i sig är ett frihetsprojekt som bygger på solidaritet. Det vill jag ska fortsätta vara socialdemokratins identitet, själ och hjärta. Det kommer jag aldrig att svika. Det är vår mission. Och därför så måste ju också trygghet och frihet vara utgångspunkten för politiken idag på alla områden. Det här gäller förstås också i viktiga frågor som integriteten som diskuteras så mycket idag och inte minst integriteten på nätet. Om vi får en rödgrön regering efter nästa val så river vi upp FRA-lagen. Det är ett gemensamt besked från alla oss tre partier. Den debatten är långt ifrån slut. Vi vill vara tydliga. Integriteten är så viktig. Så riv upp, gör om och gör rätt. Det kommer en rödgrön regering att stå för. Så kastade ungefär 130 000 elever sina studentmössor mot skyn utanför landets alla gymnasieskolor. En historiskt stor ungdomsgeneration som går ut i en historiskt svår arbetsmarknad. Vad drömmer de om? Vilka kunskaper har de? Vad vill de göra med all sin energi nu när skoltiden är över? Och vad kan vi ge dem för möjligheter? Så måste frågorna lyda i politiken idag. Om bara två mandatperioder bort så är precis de här ungdomarna 28 år gamla. Det är bråttom att bry sig. Och detta är det allra, allra viktigaste vi har att investera i. Att de unga kommer ut i jobb. Att
dåre plats med sitt sätt att tänka och de andra utgångspunkter som en ny generation har. Att de möts med respekt och att de får ta plats. Att gynna de rikaste vuxna istället för att ta vara på de ungas kraft och potential, det är ett svek. Inte bara mot de unga, utan mot alla som ska leva i framtidens Sverige. Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet, vi har presenterat politik för många av de här områdena. Fler platser på komvux och högskolan, sommarjobb, praktik. Vi vill sätta igång byggandet av hyresrätter så att unga kan flytta hemifrån. Eller så att de kan flytta hemifrån medan de fortfarande är unga, är ett annat sätt att uttrycka det. Och igår presenterade Thomas Östros som sitter här nere ytterligare ett av våra förslag för att bryta ungdomsarbetslösheten. Vi vill ta bort den misslyckade borgerliga jobbgarantin och ersätta den med en jobbstart för unga. Med aktivitet direkt och med både rätt och plikt att gå en yrkesinriktad utbildning om man har gått arbetslös länge. Ilija Batljan är här ikväll. Vår fantastiskt duktiga socialdemokratiska ledare i Nynäshamn, en av Gotlands grannkommuner. Var är du, Ilija? Någonstans här. Ilija har gått omkring de här dagarna här i Almedalen med sin t-shirt som säger att det inte bara går att få fram sommarjobb åt alla ungdomar. Han har gjort det. Det går om man vill, men då måste man välja. Precis som SSU krävde i medierna idag. Vi socialdemokrater, tillsammans med Miljöpartiet och Vänsterpartiet, vi väljer möjligheter för unga att vara med och bygga framtidens Sverige. Och beskedet är, det är mycket viktigare än stora skattesänkningar för redan rika vuxna. Sverige består inte bara av unga som vill arbeta. Sverige består också av många äldre som både har arbetat och en del som fortfarande kan och vill. På en del så låter det ibland som om lösningen på jobbkrisen är att putta ut de äldre från arbetsmarknaden så att de ska lämna plats för de yngre. Köp inte den idén, säger jag. Det är en lättköpt tanke, men det är ingen lösning. Det är ju inte så att det bara finns ett visst antal jobb som det bara handlar om att fördela. Framtidens välfärd kräver högre sysselsättning och inte lägre. Välfärden måste betalas också i en framtid där vi alla förhoppningsvis blir allt äldre. Fler som arbetar och arbetar längre är ett sätt att klara välfärden utan stora skattehöjningar. Sysselsättningen behöver öka bland unga, bland invandrade svenskar, bland deltidsarbetande kvinnor och inte minst bland de äldre. Ska vi nå dit så måste den ofrihet som stavas arbetslöshet och utanförskap bekämpas. Och för den delen ofrivillig deltidsarbetslöshet också. Ska vi nå dit måste arbetslinjen gälla alla. På vår jobbkongress i höst så kommer vi att ha flera förslag för att öka sysselsättningen också bland äldre. För det första måste det bli ett slut på diskriminering av äldre på arbetsmarknaden. För det andra, den nya kompetensförmedlingen ska ge hjälp att komma vidare åt alla som behöver, oavsett ålder. Vi vill skapa nya seniorjobb för personer över 60 år. De fina plusjobben som den här regeringen tog bort är en bra modell. För det tredje så kommer vi vid en valseger att införa en stimulans till äldre som vill och kan jobba efter pensioneringen. För det fjärde så måste det bli möjligt för fler att faktiskt orka arbeta fram till pensionsdagen. Det gäller inte minst många kvinnor. Därför kommer vi att investera betydligt mer i arbetsmiljöarbetet. Och sist men inte minst, och det här säger jag riktat till Gertrud Sigurdsen, en av mina stora idoler här i livet. När man har ett helt arbetsliv bakom sig och går i ålderspension, då ska man mötas med respekt. Så här skriver Karin Nilsson i en antologi som heter Tala om klass. Hör på de här meningarna. Mamma byggde landet.
monument av tvätt, motorvägar av frukostar, miljonprogram av tröstad gråt. Idag förstår jag det som ingen vet. Mamma har gjort en heroisk insats för Sverige. Hon har underlättat överklassens liv, möjliggjort deras insatser i svenskt näringsliv. Hon har byggt landet, hon har fått hjulen att snurra. Hon kom hit när det var brist på arbetskraft, arbetade, födde 6 skattebetalare. Hon belastar inte staten med många ören i pension. Slutcitat. På dagens pensionärers slit är våra förmåner och hela välfärdssamhället byggt. Och det är en skymf att premiera andras jobb, men inte deras. Pension är uppskjuten lön. Pension och lön ska beskattas lika. Rätt ska vara rätt, också för våra äldre. Jag möter mycket oro bland pensionärer över deras ekonomiska situation, och jag förstår det. Hyror, matkassar, utgifter, de ska betalas också med en låg pension. Det bästa sättet att förbättra pensionärernas situation, och som går att göra nu, det är att börja avskaffa pensionärsskatten. Det gör vi om vi, Miljöpartiet och Vänsterpartiet, vinner valet. Och det kommer också finnas med i vår budgetmotion i höst. Och nu har också Göran Hägglund vaknat till på det här området. Nyss beslutade Göran Hägglund att införa den orättvisa pensionärsskatten. Nu lovar han att ta bort lite av den orättvisa som han själv har varit med och skapat. Problemet är inte att pensionärsskatten är lite fel. Den diskriminerar pensionärer. Problemet är att Kristdemokraterna är mycket fel. Eller problemet är Kristdemokraterna. Och det krävs en del analyser innan man förstår det. Kära vänner, jag vet inte om någon av er hörde det, men Fredrik Reinfeldt sa i riksdagsdebatten nyligen ungefär så här till mig. För att vara trovärdig måste man kunna svara på hur-frågan. Ibland undrar jag om det är en partiledare eller en PR-kille som uttrycker sig så. Men jag förstår vad han är ute efter. För först frågade han mig så här. Vad ska du göra? Och hur ska du göra det? Och det som han tyckte var särskilt roligt. Med vem ska du göra det? Idag tror jag att Fredrik Reinfeldt möjligen börjar känna att det är han själv som har störst problem med de här frågorna. Vad ska han göra för att klara jobben? Hur ska han göra det? Man kunde kanske lägga till, när ska han äntligen göra något för jobben? Men inte minst, med vem? För det finns nämligen en återstående regeringsfråga. Och det är snart bara ett år kvar till valet. Fortfarande vet vi inte om en eventuell moderatledd regering hösten 2010 är beredd att leda landet med stöd av främlingsfientliga Sverigedemokraterna. Jag tycker Reinfeldt ska lämna besked om detta när han talar här på lördag. Vi socialdemokrater har lämnat vårt besked. Aldrig, aldrig någonsin, aldrig någonstans, aldrig någon gång kommer jag att göra oss beroende av Sverigedemokraterna. Aldrig! Jag verkligen att just de meningarna får så stort stöd. Det ruter er, och det borde det vara i alla politiker i vårt land. Jag har talat om hur jag som socialdemokrat ser på några av Sveriges möjligheter. Om det är Sverige som jag vill se i framtiden, där vi håller ihop solidariskt och just därför utvecklas starkare tillsammans. Det handlar om att ta tillvara potentialen hos Sverige som land. Hos var och en av alla oss som tillsammans utgör landet Sverige. Det är vi alla som är svaret på jobbkrisen. Och det är vi alla som bär på möjligheterna till en stark svensk utveckling också i framtiden.
Ska vi använda politiken för att gemensamt investera i nya jobb? Eller ska vi stå passiva inför den växande arbetslösheten och rädslan? Precis där går skiljelinjen i svensk politik. Det går att vända jobbkris till framtidstro. Det är jag fullständigt övertygad om. Om vi håller ihop och hjälps åt så att var och en kan sträcka sig lite längre i sina drömmar. Om vi använder demokratin som det verktyg för förändring och rättvisa som den är, både här hemma men också i kampen för global rättvisa. Eller som Richard Wolff sa på Socialdemokraternas första majmöte i Uppsala i år. I dessa tvivlens dagar, dessa dagar av klimatförändringar, finanskris och massarbetslöshet, det finns alltid hopp, alltid möjlighet till förändring. Och det är vi som kan göra det. Tillsammans kan vi ge framtiden en chans. Ett år, 3 månader, 18 dagar kvar tills vi kan få en rödgrön regering. Nu hjälps vi åt. Nu ger vi järnet. Tack för att ni lyssnade.